I den här filmen ska vi titta på hur man installerar Zotero på sin dator och hur man skapar ett personligt konto. För att installera Zotero går man till zotero.org och där klickar man på Download. Därefter klickar man på Download igen för att ladda ner den senaste versionen av Zotero. Då laddas installationsprogrammet ner och sedan öppnar man filen och följer instruktionerna. Se till så att Word är stängt innan du startar installationen. Efter att ha installerat programmet på datorn så ska vi också installera ett tillägg till vår webbläsare, så att vi enkelt kan importera referenser direkt från webbläsaren när vi gör sökningar i olika databaser. Tillägget heter Zotero Connector och finns tillgängligt till ett antal olika webbläsare. För att installera tillägget så klickar man på Install Connector och följer instruktionerna. När vi har installerat programmet och tillägget till webbläsaren så ska vi också skapa ett personligt konto. Och det gör man genom att klicka på Login och sedan på Register for a free account. Här väljer man sedan ett användarnamn och anger sin e-postadress och väljer ett lösenord och klickar sedan på Register. Första gången du öppnar Sotero skulle jag rekommendera att du går in under Inställningar. Här under Synkronisera kan du logga in med det användarnamn och det lösenord du valde när du skapade ett personligt konto. Så Fyll i användarnamn och lösenord och klicka på Ställ in synkronisering. Då ser vi nu att mitt konto är kopplat till Zotero på min dator. Fördelen med att ställa in synkronisering är att man då automatiskt får en backup på sitt Zotero-bibliotek. Så om min dator till exempel skulle krascha och jag installerar Zotero på nytt så förlorar jag inte det innehåll jag hade i Zotero. Man behöver också ha synkroniserat sitt bibliotek om man vill skapa delade bibliotek och dela referenser med andra Zotero-användare.